Today we're going to get to know Karin, and she's actually already been featured in one of my earlier videos when Ida talks about growing up with two mothers in the 90s. Karin is one of Ida's mothers. In this video, Karin is going to talk about her involvement in Church of Sweden and her activism towards a more inclusive church for LGBTQ+ people. The video is in Swedish, but there are English subtitles that you can turn on down here. Karin Janfalk heter jag. Jag är 66 år, kommer från Halmstad, det hörs när jag pratar säger de. Och jag bor fortfarande i Halmstad, men jag jobbar då här i Göteborg på stiftskansliet. Svenska kyrkans stiftskansli. Och jag har gjort det sedan 2000 och då jobbade jag i 16 år först tillsammans med Svenska kyrkans unga i Göteborgs stift och jobbade med deras läger och utbildningar och styrelsearbete och så. Och sen har jag då ett förflutet i församling utanför Halmstad och det var alldeles fantastiskt att få göra det. Det jag jobbar med då på Göteborgs stift är att jag är stiftspedagog och då handlar det ju om lärande och undervisning i lite vidare bemärkelse. Jag jobbar mycket med utbildningar, fortbildningar och konsultativa insatser då för personal i församlingen. Jag möter egentligen inte de boende församlingsborna i första hand utan personal, förtroendevalda, ideella medarbetare och sådär. Sen ingår det också i min tjänst att jag jobbar med regnbågsnyckeln, alltså det som är Svenska kyrkans egna processverktyg för att regnbågsmärka församlingar. Så att församlingarna liksom på ett gott sätt medvetet jobbar med mångfald och inkludering och öppenhet och sådär. Let's back up a little bit and listen to Karin explain how the Church of Sweden first started working towards the inclusion of LGBTQI+ people. Svenska kyrkan sådär, om man bara säger något kort om det, började ju i mitten på 70-talet egentligen genom någon utredning och sådär och började jobba lite mer, ja aktivt det är väl kanske ett för starkt ord, men ändå man började liksom att göra undersökningar och man lyfte in också liksom vetenskap och läkarvetenskap och ville inte bara bygga på bibeltexter och sådär. Och kom ju fram till egentligen redan på 70-talet att oberoende av sexuell läggning så har du möjlighet att bygga långvariga och stadiga och goda relationer. Så långt kom vi liksom redan i mitten på 70-talet. Sen har det ju tagit lite tid. This was at the time that Karin was working in a church. Jag jobbade på landet då. Jag började där 1972. Nej, 74. 1974 började jag jobba i Enslöv, heter det, utanför Halmstad. Då var jag förlovad och så småningom gifte mig med en man. 1976 när jag gifte mig så fanns inte ett alternativ att leva med en kvinna om jag själv var kvinna. Och så gick det ju då sisådär va. Så 1981 skilde jag mig och 1983 träffade jag min första fru då. Jag hade lite tur ändå. Jag fanns, även om det var på landet så fanns jag i en församling med en kyrkoherde som hade jobbat tidigare i Göteborg och som var väl kanske lite vidare i tanken på något sätt. Så från början hade vi ju stöd där, men då blev det ju ändå viktigt för mig när jag själv liksom gick in i den relationen med min första kvinna då. Att på något sätt också, det ligger nog i hela min natur, jag vill vara ärlig, jag vill vara tydlig, jag vill inte hålla på och krångla med något bakom väggen va. Så det blev nog ganska viktigt för mig att redan från början liksom stå upp för det. Jag hämtade då också inspiration från andra stift där man kanske hade kommit lite längre. Det fanns till exempel i Stockholm en domprost som hette Ludvig Jönsson som blev väldigt känd på 70-talet. Han var den som öppnade första gången Storkyrkan i Stockholm för, då hette det ju homosexuella frigörelseveckan va? Innan Pride. Han öppnade Storkyrkan för gudstjänst där. Han var väldigt tidig med att liksom också stå upp för liksom homosexuella, för det var ju det man pratade om då. Så jag hämtade också, tror jag, mycket teologisk inspiration från andra ställen i Göteborgs stift, annars tror jag inte att jag hade blivit kvar i kyrkan. Sen blev det ju så att 1991 så fick ju Lena, som min första fru hette då, och jag fick ju vår dotter Ida. Och då blev ju det viktigt att stå upp. Alltså, Ida skulle inte själv behöva säga något utan på mödravården, på BB, på förskolan, där och där och där och överallt. Så blev det ju viktigt liksom att vara öppen, gå i bräschen och också kanske då i den kyrkliga svängen där jag ju kanske tyckte
där var det inte alltid så enkelt. I liksom samhället i Halmstad eller så tyckte vi aldrig egentligen att det var speciellt svårt. Så fanns jag kyrkligt sett i en trygg miljö där vi hade stöttning. Alla tyckte om oss, du vet, barn och hundar, det öppnade alla dörrar. Så vi levde faktiskt ganska fint där i den här lilla församlingen på landet. Och i och med att vi levde tryggt där så kände jag ganska tidigt att jag kunde då lite mer ta kampen också för andra i de kyrkliga sammanhangen. Va? So she started working for a more inclusive church where she was, and she started thinking about how she talked to the teens that were around her. Ganska tidigt när jag jobbade med konfirmandet så försökte jag tänka på när vi pratade om sex och samlevnad och sådär, att också prata på ett sätt så att konfirmanderna skulle förstå att här finns någon som också tycker att om jag lever på ett annat sätt så är det också okej. Så bestämde jag tillsammans med Gud att detta ska gå bra. Kyrkan kan ju säga vad de vill, men Gud, jag var överens. Det här går bra. After having worked for 26 years in that church, she started working for Church of Sweden Youth. Vi då där, Svenska kyrkans unga, var ju ändå liksom också tidiga att ta ställning och jobba för liksom också hbtq-spektrat och sådär. Så då när jag jobbade där så blev ju det viktigt att hjälpa till och jobba med det. Att också ibland fundera på när vi hade läger och kurser och vi hade föreläsare och kursledning, att då skulle det vara människor som tyckte det här var okej. Bjuder vi in brett från början så kan vi inte sen smalna in det. Kan vi inte sitta i små samtal innanför lyckta dörrar och säga något annat. Och jag ansågs nog ibland ganska besvärlig då, som ställde frågor till alla de här vuxna som skulle medverka. Liksom. Så det blev väl lite min grej att försöka säkra upp liksom miljöer då för barn och unga och så. And during this time a lot of things happened within the Church of Sweden. Parallellt så har ju då Svenska kyrkan fattat sina beslut. Först äktenskapet öppnades ju 2009, men jag tror det var 2003 om jag kommer ihåg rätt. Så hade ju biskoparna kommit så långt som man då sa att nu behövde man inte bara ha enskild förbön om man hade ingått partnerskap, man fick ha en öppen välsignelse, gudstjänst, då man också kunde bjuda in anhöriga och vänner och så. Då fanns det ju rätt många präster, framförallt i vårt stift, som då inte ville det. Och då blev det också viktigt för Svenska kyrkans unga att driva den kampanjen, att liksom vara för. Va? Och sen så har ju liksom Svenska kyrkan gemensamt på nationell nivå 2005 fattades ju beslut om att det var absolut uteslutet att fördöma homosexuell samlevnad och sådär. Ja, vi skulle aktivt motverka diskriminering. En del har läst det som passivt, men aktivt. Och att vi borde inte hålla på med någon form av liksom botande eller övertalning eller sådär. Och också bestämdes ju 2005 att vigas till präst, diakon eller biskop, där fick inte en homosexuell samlevnad eller identitet fick inte vara ett skäl i sig att inte få tillgång till vigningstjänst och så. Så att kyrkan fattade ju många viktiga beslut 2005. And now Karin herself is a part of making these big decisions for the Church of Sweden. Sen kom jag ju så småningom själv med i kyrkomötet faktiskt 2013 och då har jag varit med där och drivit på, och förra året så var jag med och skrev en motion som också med stor majoritet antogs av kyrkomötet. Och det handlar ju om då att Svenska kyrkan ska ta fram ett teologiskt ställningstagande när det gäller könsidentitet och transpersoner och så. För det har vi inte haft lika tydligt som med samkönade relationer. Men samkönade relationer och samkönade äktenskap, det har vi ju liksom uttalat oss också och tagit fram. Vi har ju samma vigselordning för par oberoende av liksom kön. Så där finns ju, men det finns inte så mycket skrivet egentligen när det gäller könsidentitet och transpersoner, och då tyckte vi det var viktigt. Så det fattades med stor majoritet ett sådant beslut förra året, och jag vet att Svenska kyrkans teologiska kommitté, som är oerhört kompetenta personer, sitter där, håller nu på och jobbar med ett sådant. Men de vill göra ett gott arbete, så det kommer att ta ytterligare ett par år tror jag innan det är framme.
Och i år så har jag fått vara med och skriva en motion också som handlar om att Svenska kyrkan med självklarhet ska ta avstånd från all form av liksom botande eller omprogrammering eller vad vi nu kallar det där som en del ändå tycker att man kanske kan syssla med så. Det verkar som den ska gå igenom också. Så där lite har jag då haft möjlighet att jobba på och trycka på och så. Sen finns det en stor majoritet också nu, både i Svenska kyrkan men också i kyrkomötet, för att fortsätta putta på lite för att det så småningom kanske ändå blir så att om du ska bli präst, ny präst, att du då ändå ska säga dig villig att viga också samkönade par. Vi är inte där ännu, men vi är ju många som puttar lite i taget så här, va? Så vi hoppas och tror väl att så småningom så ska vi komma också dit. I was curious to hear Karin's thoughts on different forms of activism. It's so inspiring for me to hear about someone who has worked so patiently for so many years to help make these changes. But I don't have that patience. I want things to change now. And I wanted to hear Karin's thoughts on me and many others I see in my generation who exercise a much louder and more restless form of activism. Nej, men det tänker jag ibland att vi ska inte ställa det där mot vartannat. Va? Alltså jag brukar säga det till exempel när det gällde där kvinnor fick rösträtt. Alltså hade det inte funnits de här som var lite högljudda, gick lite till överdrift, tog i lite för mycket, så hade ju ingenting hänt. Och det tror jag är med alla saker som har med mänskliga rättigheter och demokrati och djurens rätt eller vad det nu kan vara. Överdriftens människor måste också finnas. Det måste finnas några som är lite högljudda, gapar lite för mycket, tar i lite för mycket. Annars händer ingenting. Och sen finns det vi som står kanske lite bakom det och liksom jobbar på i uthålliga och tålamod. Och sen finns det några längre bak som kanske inte stiger fram förrän allting är färdigt och då är de med, va? Men jag tror på att inte ställa det ena mot det andra. För jag tänker vi har också olika förutsättningar. Alltså en del av oss har lite mer kanske ork, har lite mer mod, har lite mer med oss i ryggsäckar som gör att vi vågar och kan. Men vi ska inte heller liksom titta snett på dem som kliver fram när det är färdigt och kanske inte vågar från först då. Då ska vi vara glada åt det. And finally, some reflections from Karin about the speed at which these changes for LGBTQIA+ people are being made. Jag kan ju just i stunden så tror jag att många människor kan tycka, så sakta det går, va? Det händer ingenting och nu måste vi. Men tittar vi bakåt så har det ju hänt jättemycket sedan mitten på 70-talet. Och när jag och min första fru ingick partnerskap 1995, då var våra Nida 4 år. Och då tänkte jag så här, jag får nog aldrig i min, med Stida är liten eller så, möjlighet att adoptera Ida till exempel. Och så blev det ju 2003 möjligt, alltså bara 8 år efter partnerskapet, och var Ida 12 år. Och då skedde det ganska snabbt när det väl skedde, va? Ibland är det nog så att vi kan tycka att vi står och stampar och sen plötsligt så händer någonting ganska snabbt, va? Och ibland glömmer vi det. Så jag tänker att tittar vi bakåt och ser vad det ändå har hänt så kan vi liksom ändå känna wow, det går. Och framförallt säger jag med lite allvar nu, då har vi en ny politisk situation också i Sverige. Och om någon då ska vara på tårna, vem om inte kyrkan? Möjligheter och rättigheter vi har, de är ju färskvara, va? Precis som demokratin. Och därför får vi aldrig liksom slappna av riktigt. Vi får vara glada, men vi får inte slappna av helt. Vi får vara på tårna. Så jag ska nog vara på tårna så länge jag lever, det tror jag. If you enjoyed watching that video, please like, comment, subscribe and share the video. I really appreciate you showing your love in that way. If you also want to support the channel financially, that's possible via Patreon, but really no pressure. See you next time!